coolt. Det är coolt. Jag fick en sån här, jag spann den här Daily Supershots. Fick den här Shiny Penny. Följeslagare. Från ingenstans. Följeslagare. Shiny Penny. Där är en till drink. En till drink. Kom upp där. You found me. Fick den här. Shiny Penny. Nice. Coolt. Så kommer han att följa efter mig igen. Kom. En myntet kommer att följa efter. Myntet kommer att följa efter mig hela tiden. Så den står där. Den är kvar. Dansa på. Stopp, dansa. Här kommer den. Så dansa här då. Dansa med ett mynt. Dansa, kom igen, dansa. Kom igen, dansa. Duktig mynt. Dansa. Jag spann Daily Supershots. Fick den här. Stod där, you found me. Shiny Penny. Nice.